Hej! Nu ska jag visa Swixx TBS-system, hur man byter truga, hur enkelt det är och varför man ska byta truga givetvis. Enkelheten i det sitter en skruv här. Man bara skruvar loss den. Sedan tar man den trugan på det sättet. Och sen då, givetvis om det är lite mjukare förhållanden ute och det, ni vet om att det, liksom, det sjunker ner lite på staven. Då tar man deras största truga, sätter på den så här. Klickar det till lite grann där. Och så skruvar fast den. Lika enkelt om ni ska åka rullskidor. Då tar ni bort den. Sätter på er rullskidsholk. Likadant där. På med den där. Och skruva fast den. Väldigt, väldigt enkelt. Så där har ni ett riktigt bra system att byta truga.